Hur mycket är man beredd att betala för en dator egentligen? Det var frågan som vi ställde oss när vi fick in den här till testlabbet, en HP EliteBook Revolve 810. Den har ungefär Ultrabook standard, den är tunn, den är lätt, det är en liten 11 tums skärm och den har ungefär samma hårdvara när det gäller processor och minne och så vidare som en Ultrabook. Kanske lite bättre, den har en 256 GB SSD där det vanligen sitter en 128 GB. Den har 8 GB minne, men den har precis likadan processor och inte bättre grafik. Vi tycker dessutom att när vi gör mätningar på den att batteritiden är lite si och så. Den kommer inte riktigt upp i samma klass som de absolut bästa ultrabookarna. Däremot så kostar den 18 000 kronor. Så varför gör den då det? Till att börja med så är det inte bara en ultrabook utan är en konverterbar dator med pekskärm. Så att du kan använda den som en notebook eller vrida på den och använda den som en surfplatta istället. Men det här är inte heller någonting som är nytt och någonting som kostar så mycket pengar från andra tillverkare. Så vad är det då som är så elit med EliteBook? Ja, framförallt är det byggkvaliteten. Det här är extremt väl konstruerat. Det är snyggt, det är stadigt och den är fortfarande väldigt lätt. Den här ska klara fall ifrån 60 cm höjd enligt spesarna. Och den ska också vara extremt okänslig för hög och låg temperatur samt det ska gå att jobba med den på hög höjd. Det kanske inte är någonting för alla, men det kan vara en proffsdator för ett fåtal med väldigt höga krav helt enkelt. Och då kanske man kan betala så här mycket för den också. Den kör Windows 8 Pro, den har TPM-chip och den har också dockningsport som gör att man kan lätt snabbt plugga in den i en av HP:s dockningsstationer för kontor så att man då kan få den som en liten arbetsstation för skrivbordet istället. Om det här nu är värt 18 000, en summa som man alltså skulle kunna få en bra ultrabook för och en riktigt bra surfplatta också, separat. Det återstår att se och det är väl lite grann en smaksak om man tycker att det är någonting som man vill satsa extra mycket pengar på.